tiden om man säger. Ja, det presenteras Marcus Walter. Yngre, ja man får kalla det, en sån där pojkskoling från Näsviken som har väl tyckt att denna dragracing det verkar skoj. Så då skaffar de sig den här Ford Proben. De här är väl en av få som kör utan överladdning, kör varken gas eller någonting, utan här är det, jag vet inte exakt hur kubiktumsantalet, men runt 500 någonstans. Ja, ska vi se om man hittar tillbaka i Lyxendinnan. Marcus Walter, alltså från Näsviken. Han presenterar väl sig. Han är duktig att köra på det. Sen om vi får se om de har någonting i toppen att göra på den här helgen. Jag vet inte riktigt, men en sjua vill vi väl se. Tillsammans med Ronny Södergren från Enköping. Den är mycket snygg än ovan. Den här har också kanske med ett tag. Den har alltid varit lite världens. Det är inget som